Känslan av att inte orka eller klara av vardagen med familjen som vanligt är fullt naturligt. I den här situationen är det ju inte så mycket som är som vanligt. Det är många som har behövt anpassa sig till nya sätt att ordna vardagen. Om man dessutom är orolig för de egnas hälsa så är redan det ganska mycket att klara av. Som föräldrar ska vi inte kräva allt för mycket av oss själva. Det behöver inte vara tipptopp hemma just nu och man kan kanske lämna den där garderoben till senare. Det är helt okej att ta emot hjälp också när det känns som att man behöver det. Som vuxen är det viktigt att ta hand om sig själv och sitt eget orkande. När man är på gott humör själv så har man lättare också att stödja barnen. Det är någon som har sagt att de flesta saker man bekymrar sig för aldrig egentligen händer. Det är kanske bra att försöka leva i nuet och tänka sådär att vad är det som är bra just nu? Och vad kan jag egentligen påverka? Och sen om det känns som att man behöver stöd för parrelationen eller familjen så finns det ju professionell hjälp att få.